因为那个八，好，打掉。 Thank you.
Standing tight, Chavala. Kontakten får fira med motel. Hon hade gått för vriden så för mycket. Hon hade rättat till den och då gick den i fyr. Ja, balla. Det är du som vill ha med Maxi, va? Ja. Pepsi Maxi. Nej, det är inte du som har en sån kurier. Ja, Thank you.
Jag tror han är släkt med Johan.
Jordan, Mike Jordan. Come on!
Lite kvar man har. Det är lika kvar. Nu är det 27 lika. Oj! Thank you.
ska vara Uppsala. Nej, Umeå. Yeah!
Thank you.
Thank you.
Det är en
Yeah, I'm